det var det. Och ja, jag blir redan zombie där, så att, men jag är halv zombie och halv människa så jag kan prata. Mm. Nej. I alla fall, vi är snart slutet av denna säsong 1. Nu ska vi kolla på avsnitt 11. Vad som hände sist, Marcus, då? Som det är att de Pillbox-gänget och det andra hittade varandra. Det lät väldigt snyggt. Hittade han, ja, men vad hände i slutet? Som blev det var att han, brandmannen, hittade ju eleverna. Ja, pappan till, ja. Ja, så att, och sen... Så att, sen. Ja, till slut, ja. För du trodde det var han mobbade som hittade dem. Mm. Så man bara... Mm. Kände av dem. Mm. Så att, ja, vi får se här, men jag vill se honom... Ja, hitta hans soldater nu och fråga vad de ska göra nu förutom att fly, såklart. Ja. Av planen där, men... ja, vi får se i alla fall om näst sista avsnittet, avsnitt 11. Mm. Kör med 1, 2, 3. En Netflix-serie. Kör bubblor. Nej, zombie. Det ser som blöd. Fast i förra avsnittet var det inte så att militärerna... Jo, militärerna ville inte... Kunde... Vill inte heller evakuera heller området. Då får vi prata väl om bombning. Bomba. Ja, just det. Bombning var det. Det här med pappa. Mm. Och en tennis. Sånt har man inte i varje skola. Pappa! Du slår mig. Jag har inte sett på en månad. Eller vänta, om du har gått en månad. Alla är säkra. Hon förlorade tyvärr den smarta personen. Där har vi han. Han hittar honom. Och han vet inte att han är... Nej, han som... så det blir väldigt fel. Jag hör något, det är Marcus, det var han som fes. Men vad fan, Mikael! Jag frågar ju. Jag inte trodde det är du som fes. Visst då vem på hön var skulle han akta på honom. Mm. Allt zombie som bara vill äta människor. Nu säger jag den där jävla meningen. Är du hungrig, Marcus? Ja. Okej, okay. Jag... nu om det är som du sa så kommer han äta upp dig. Han gjorde så på händer, vet du. Så vi fortfarande inte vet om hon lever fortfarande inte. Hon som mördade, ja, eller en elev. Han är mätt. Ja, Max, du har tur. Han är mätt, så du får leva. Vad är för lukt? Ja. Honom, tror du visst? Ja. Såklart. Börja bita. Ja. Varför tar du sån tid? Papper är alltid sena. Mm. Tack vare han att han försökte rädda sin dotter. Nu skulle man fastna i den där gympasalen. Ja. Eftersom han var låst utanför dörren. Ja. Minns du när hon har nu hans pappa som kan hjälpa gänget att fly så att... Han verkar vara en... Alltså, han var så väldigt stark. Mm. Bland släktsman. Ja.
검사장 통과하면 바로 뒷산이거든. 산 넘어서 양동시로 간 다음에 아저씨. såklart. Man kan inte förvänta sig att det är lugnt ute. Det är vad jag kallar för en pappa. Kan ni pappa göra så? Gå mot en elev och så bara bryta benen. En ny gymnastiksal, ja det fattar jag. Håll i handen, det är bäst. Tennisbanorna. Såklart, han ser zombie ut därför. Det här då. Mm, lås därpå. En snygg tennisbana, uh-oh. Ja, nu är de fast. Det är en nackdel när man har en tennisbana som är omringad och tänkt. Oh! Han är där låst, eller? Så rätt går det väl lite på en jävla betonglås. Är det väl järnlås? Ja, eller järn. Något som att det här som inte blev stängt ordentligt. Ja, men oavsett om man har många personer på en sån tror jag inte så är det enkelt att den trycks ut. Så. Men det är olika varför hur gammalt det här har man också. Ja, han har sån också en liten flare eller vad kanske. Förmodligen är den utnyttjad så att de ja, väljer att attackera den. Ja, för den låter ju. Skynda. Han räddar sin dotter. Ja, men jag hoppas inte han dör varför det. Han har ju nog död, så varför ska han dö då? Jag tar mig så att han går på... Jo, så att det inte de följde efter dem i skogen såklart, men... Ja, men du kan sticka med dem så. Ja, förutom det där. Vad fan gör han nu? Han är sin dotter. Han har blivit biten kanske, tror du? Ja. Och det är därför han var tvungen att göra så. Till slut, ja. Fan, vad jag tyckte han var en så bra pappakaraktär också. Ja. Var med honom och räddade presidenten, eller inte presidenten, gjorde presidenten åtminstone som ja. Politiken. Ja, han blev biten och då tvungen att... Ja. Det är värsta när en dotter inte kan springa. Ja, hon ser sin pappa då. Ja, visst är det bara stängs lite håller sig men. Åh, fan vilken jävla sålig start. Ja. Ja, byggarbetsplatsen också. De har byggarbetsmän som kommer att attackera sig. Ja, varför? Mm. Det är så många som arbetar. Jag vet inte vad de skulle bygga här, förmodligen en ny skola kanske. Ja, eller något annat. Någonting, ja. För det är flera rum och det är ingen så här gymnastiksal, det är inget. Nej. Förmodligen någon typ av extra skola. Ja. Man får mer och fler elever. Mm. Bänken.
och dess planer att hoppa ur där, för det där väl är mer... Eller ja, jag vet inte att de försöker, för de kan inte komma upp eller ner nu, för de är så många medarbetare som är zombies nu. Ja. Nej, det där ska jag ha höjdrätt. jag hatar sådana där grejer. Mm. När man arbetar. Ja, byggställning. Ja, byggställning. Ja, väldigt... Många säger att de är ostabila om man är för många på en och samma. Ja, men, i alla fall den som min morfar hade när vi byggde taket på sidan. Det var vi var två ungefär, jag och morfar, så det var verkligen ostabil. Ja, så det är stabil, men det gungar. Jo. Så man måste, ja. Nej, jag försöker inte använda järnsjädra, vad fan det kallas, för dig själva. Var är Marcus? Han måste arbeta. Jag vet inte. Vad fan ska han? It's too sad. Jag förväntar mig inte att han skulle dö så hårt, fan. Nej. Eller du kanske upp det här? Nej, jag minns det bara så. Jag tror alltså jag sa att han... Jag tror inte vi gjorde någon typ av... vad vi trodde... Som att... Vi hoppas på att han skulle åtminstone rädda dem åtminstone till stan. Eller till liknande. Mm. Inte att han dog precis i början av skolan. Nej. Eller de första 10 minuterna. Nej. Ja, det är därför det är just näst sista avsnittet till alltihop. Ja, men måste vi se honom också? Ja. Jag såg det. Ja. Ja, oh, nej, så det är hans mamma där också. Ja, väldigt osannolikt en mammas till en bästa väns man. Pappa, mamma, krockar på henne som sagt. Ja. Sen också, vad gjorde han med sin son och mamma? Eller sin son och fru där. Jag vet inte. Sista minnet. Ja, så han mördade till slut kanske då. När väl insåg att det finns någon vaccin. Och nu börjar han bli zombie också. Eller hur han går? Som en krampa bara. Det hjälper inte med något. Så när ni så bara, varför kan inte döda dem? Men undrar om han kommer dö med en pil i ansiktet, mister. För då gärna förstör du, då spelar ingen roll. Ja, då kanske han tänkte. Han blir han har nog problem med zombie, så jag tror att han kan sikta. Ja, det var det här, men... Ja, det var det.
Ja, ingen kan stoppa mobbaren. Nej. Sånt. Men då betyder det att oavsett om du biter honom, det betyder inte att du blir en halv zombie. Nej. Det är något speciellt med olika DNA från varje eller blod. Det är blod, tror jag. Just nu är det bara som sagt hon, han och hon som är just nu i militären som de har henne fången på grund av att hon bet ju sin jävla sin skolkamrat. Hon var hungrig. Mm. Det är för det fel att vara hungrig, Marcus. Det äter man människor. inte under på varför vi har tappat bort ordet igen. Vad man kallas. De som äter människokött. Kannibaler. Ja, kannibaler. Så att, för om man är så hungrig så äter man sig själv, vet. Eller andra hungriga. Och det var ju så också förr i tiden också mycket. Men jag var ju hejlag. När det gäller för dem som var verkligen hungriga, då åt de faktiskt tyvärr sin egen, så det är inget nytt så. Nej. Ja, Marcus, vad gör du bäst? Gå i sista året i gymnasiet eller ha zombie-apokalyps? Zombies, då. Ja. Där under också pandemin också. Sånt. Så du är både orolig för pandemin och samtidigt du är zombies. Sånt. No. Så vidare du inte meddelat att corona är typ zombie vår zombie, va? Zombie-smitta eller någonting. Ja, men... Alltså zombiesmittan, det är så här baserat på en fantasi så här. Och det närmaste till dig har ju varit krona. Ja. Utan, förutom att vi lever inte efter... Och då skulle du vara rädd. Om det var så med krona. Till typ all din nära och kära bara... Du ska nog... Abbasa. Är det att du tar blött bort? Ja. Man är så inne, du vet. Ja, det är tur att vi är inne i huset så att vi är ute. Du kan väl öppna den så? Mm. Skolkaraktärer med det. Jag vet inte. Jag tror att det är några till som där tror. Ja, troligtvis. Jag tror att den som kommer nog, det är den stora. Stor? Vem är stor för dig? Ja, han som är lite mer rundare. Jaha. Jag tror, när du säger stor så tror du menar så här stor som att han är största karaktären eller att inte just så här stor, ja. Nej, jag sa stor eller? Ja. Nej, vem tror du? Eller vad tror du? Ja, det är... vänta. Ja, lilla ungen Pelle. Jag vet inte, jag hoppas bara inte det är han... eller någon utav dem...
Ja. Det är huvudpersoner. Ja, typ. Ja. Det kan hända, men det kan du veta vad andra. Nej. Alla skulle ha varit huvudpersoner. Och där var vi han, den lilla eleven. Ja, det var schysst. Smärker den mot den på ryggen så där. Ja, där är en zombie så då fan. Ja. Ja, han verkar hitta vägen då. Sätt. Alltså jag visste inte att han ser det mål. Jag vet att han är typ en psykisk person som behöver hjälp. Så det är såhär, mobbar och vill visa att han är bäst och ja. Att han inte är rädd för någon. Så här, men fan, att han har hans mål egentligen att... Det är läskigt. Ja. Där har vi hon och jag. Det ser ut som en level som hon gör. Ska man höra ljud också? Så det är inte så högt, sitter det från oss. Så planen, jag förmodar att de gör en plan för att locka dem till en massa ställe där de kan bomba. Ja. Ja, det är precis. Fasiken. 110 sitter i karaktären, så 60 000 invånare kommer dö. Okej, ja. Ja. Hur det smittar du 1000? Tycker du det här är rätt val att göra så här? Om det inte finns något annat och om de inte hittar något. För smitta kan gå vidare och även de friska också. Ja, men det är mycket så här. Ja, det är, om man säger ja, så här, för det är väldigt stor... För att rädda sig för trycken. Och nu. Se, hon börjar förlora lite kraft, eller förlora sig själv. Och man kan... Och bara som ser som de tänker på annat då. Jag ser, men hon ser ut som sig själv lite grann, fast hon blir... Nej, inte att han har... Fan. För det stället du har röst på dig, bara det är okej. Ät honom, Marcus. Gör inte det här. Nej, fan. Jag tror... Att jag biter sig själv. Åtminstone kan hon... Jag vet inte... Vad händer nu då? Jag tror inte jag påverkar så mycket. Hon biter sig själv bara. Det är samma typ virus som hon har. Det blir inte stark om hon biter sig själv bara, tror jag. Han vill verkligen att hon ska göra så. För att han vill, han bryr sig verkligen mycket om henne såklart. Han älskar henne så. Men hon vill ju inte göra så mot honom såklart. För att risken är att han kan bli en zombie. Ja. För det är inte säkert på att han blir som honom så att. Nej. Det är problemet. Han ska bli pirat. eller jag tror att jag trodde på en gång på en jul så det var för att dölja hennes så. Ja. Han blir en zombie så, men jag tror det gör ingen skillnad om hon blir en zombie eller att hon... Ja, det. Kanske för folk att inte se att hon har det här konstigt såklart. När hon möter dem så finns det egentligen en mikrofon på en helikopter där de kan säga... Ja, det var bara hon som hörde.
Ja, men det menar jag. För det här extra, så då, och då sa vi väl till varandra, så det är ju... Ja, men det, ja, förhoppningsvis kan de andra höra, för det blev lite, jag tror det är något väldigt lågt, alltså för våra ögon, alltså. Men åtminstone militären säger till, ja, men det är så här att... Du har inget val. Nej. Ta skydd eller så dör. Pansarvagn. Det är inte pansarvagn, alltså. Nej, det heter... Drönare. För locka hit med det ljudet. Mm-hmm. Locka som en på en plats och så. Ja, men det är en bra idé så, eller bra idé ska jag inte säga. För att du mördar textet av många invånare. 60 000 invånare. Ja. Cirka alltså. Ja. De räddar de flesta. Är alltså de som är i karaktär alltså. De som lyckas komma till säkerhet. Ja. Vilket är mer än hälften såklart, men du dödar åtminstone mer än 40% eller 30% av befolkningen. Ja. No. Oh, snygga döder. Ja. Hur fan har de kontrollerat allt? Spring! Ta drönaren! Ja! Yeah, ta drönaren! Ja, Max, du måste ha en IKEA-bil. Drrrr. Ja, om de är huset så måste de ut. Ja. Snabbast väg, Marcus. Ut fönstret. Ja. Det samlas alla på en och samma plats. Nu. Fast även om de lockar de flesta, för jag tror inte de kommer locka alla zombiesar. Nej. Åh, nej, inte hon. Kommer inte hon? Jo. Och så fick babban. Ja. Så här. Toaletten är ingen skyddsord. För att stoppa en jävla explosion dit. Det kommer ju listas. Och de ska inte säga där, för det kommer garanterat komma explosion. Ja. De tycker att det exploderar i gymnasiet och det är ganska nära härifrån. Det beror på hur stort den här bombningen är, men jag tror att den är ganska stor. För att om de verkligen vill döda så mycket som möjligt måste... Det här är din Marcus! Ge mig ditt ägare nu! Aj, jävlar! Hans jävla hemskit. Uh-oh. Du har glömt bort det. Just. Glömt bort? Jädra vad mycket zombies. Åtminstone gör ett hjälp dörr om att knuffa ner honom. Ja. A4, oj nej. Aj. Så nu kan han inte... Ja, nu vet vi inte om han kommer bli halvzombie eller inte, men... Eller
Ja, det är hennes bästa vän, hans bästa vän och hennes bästa vän såklart. De har inte haft någon förhållande som de var nära på ett förhållande. Nej, men att prata om huvudkaraktärer, fan. Jag vill inte att han ska... fan, eller? Om det skulle bli så. Ja. Sista puss. Han måste lämna. Men det lämnar du lämna? Nej, för att han blir vid biten sånt. Då vill han inte om han blir smittad och zombies och sånt. Jag tror jag vet inte. Ja. Åh, fy fan. Det här avsnittet har varit lite sorgligt, skar. Ja. Herregud. Men det är ju så. En hjälte till slut. Första våningen. Han tänker göra det som han hade planerat. Att han skriker och går upp. Han vet att han är biten så då offrar sig här. Ja, och klockar dem. Och så dockar fri. Ja, länge lockar de hänga högre. Ja, nu låter det plan som ett bra plan som han nu biter, men det är så här väldigt sorgligt. Det måste. Fy fan. Ja, hur många gånger tänkte jag dö? För fan, skriva det, vet du. Lite tårar här skit. Ja. I alla fall för mig, men no. Inte för dig, men. Jo, det tror jag inte han är. Men nu. Nej. Så vi ser, de startar med honom också. Ja. I avsnitt, tror jag. Jo, han är som en huvudperson, tycker jag. Jo. Men. Men då så... I och för sig, den är ganska uppbyggnad fortfarande med bara betong, så det hörs väldigt tydligt. Au! Fast han är en zombie, så jag känner ingenting om det. Det där är typ fast fjärde gången han ramlar bara. Ja! Fan! Ja. Han bara, jag går upp igen. Det här är ingenting. Då tyckte han inte höjde det längre. Mm-hmm. Undrar hur länge han kommer att överleva tills han blir infekterad, klart. Ja. Fast nu när mobben kom förmodligen... Ooh. Ah! Det är smart på ett sätt, men det är... Han vill ha hem på honom egentligen. Ja, jag tror att han går upp till honom. Förhoppningsvis, annars blir det väldigt tråkigt om han flyttar till dem. Mm. Eller han vet inte att han är så himla själv, fast han hör ju honom skrika sånt. Ja. Så nu är de ute i skogen från skolan. Ska jag på väldigt?
han känner väldigt. Ja, det var en blöd i näsan. Och där har vi honom. De han, vet, han vet inte att han är en sån. Han vet att han vet. Ja, jag tror också att jag skulle ha kunnat döda dig, Marcus. Nej, absolut inte. Kanske Marcus gör det, men... Nej, inte. Jag är inte rädd för någon. Jo, du. Jag är inte rädd för dig. Ah! Fast det är bra att tänka på det som han är starkare än honom. Mm. Han kan inte se. Nej. Theo! Theo är alltså Marcus zombie-katt. Nej, Eddie! Tror du han kommer att överleva det? Men för det är typ en zombie mot en jävla människa, det är omöjligt. Mm. Pippin! Så vid är inte bombningen tar en båda i och för sig. Ja. Det är en jag kan tänka mig just nu. Ja. De ska avfyra snart. Mm. Au, au, au. Nu har han brutit något. Gud, hans jävla öga alltså. Okej, Marcus! Aaaaah! Aj, jävla helvete! Vad mumsig! Vad fasig! Vad läskigt! Du ser inte heller. Ja. Du får det lite. I Marcus kör ner. Ja, då tror jag att han hinner... Spring iväg. Intressant röst. Det är som alltid samma där då. Det kommer vara föreningen på sportanläggningen. Ja. Nej, det är verkligen en lösning. Jag vet inte. Hur är det? Skolan? Ja, nu är det skolan. Ja. Åh, nej, inte han. Åh, nej, inte hon. Nej, fast hon var jobbig, men hon också. Pappa? Nej. Ja. Allt samlar han och samlar på samma ställe. Ja, för att ni ska smyga smitta. Ja, den skolan. För skada efter det. Det är...
Lite så här jobbigt att säga uppdraget är slutfört. Ja, men vad? De är militär, det är en sån smitta också. Nej, de blir sorgliga så kanske det var ändå ut här. Jag tänker sluta bara. Ja, nu ska jag presentera hon som styr för den staden. Jag vet inte hur det är så mycket förmodade typ så här president för varje stad. Typ som det som Sydkorea är mer än bara en stad i huset. Ja. Nu jag vet inte om hon vet om bombningen. I slutändan är det en mördare, ja. Ja, men vad ska han göra? Han ska inte så mycket att göra. Fast i slutändan var det hans beslut ju. För det var ingen utav andra topp som sa om jag skulle göra så. Nu är det bara han säger som är slut här. Ja. Jag vet inte om man är soldat så här, man följer det, man försöker inte få så mycket känslomässigt för att det handlar om att du ska rädda så många som möjligt. Men... ja. Jag vill säga det. Sådana här beslut som ingen vill ta sig klart med i alla fall. Nej. Mm. Vad kommer han göra nu då? Eftersom han... tydligen vill sluta. Eller åtminstone när han lät någon annan ta över, så att, över honom så att. Jag kan tänka mig det efter att när alla toppolitiker eller övermyndare eller allt möjligt får reda på vad han gjorde kommer förmodligen inte tillåta honom att vara militär längre typ. Nej, och då... Så militär är för det riktigt att ja, presidenten och allt det där. Militär kan inte välja själva egentligen, men beslut. Nej. De följer order. Ja. Men han gjorde en egen order. Eftersom han har de resurserna och han har de männen som han styr. Hon är någonsin. I Pajusen har han berättat om. I Björnchen kan jag säga. Man kan lägga det sista video, ja. Ja. Sen brände ner dem. Ja. Jaha, så han dödade slut. Ja. Det är många som kan debattera om det där mycket, men... men fy fan. iPhone! Nej, Samsung. Nej. Jo, du... Fru, jaha. Lever hon? Jag tror de bodde i den där staden också, men... Ja, vänta.
당신이 밥을 안 먹어도 뭐하더라? 밖에 못 가는 게 뭐가 중요해? 건강한 게 최고지. 과외 선생은 당신이 알아봐. 걘 청약장 비싸도 그래 너무 비싸면 좀 그렇지. 여보 보고 싶네. Hur är det att ha en pappa som är befälhavare och allt det så att... Jobbigt var inte att se familjen så mycket. Åh nej! Säg den här skulder sig själv. Vad har han för val? Fan, det är rätt skit. Han har mycket skuldkänslor. Han gjorde så, men vad... Och enda sättet att bli av med det är att han gör folkets val att han mördar sig själv så att det inte är någon annan kan skylla på än honom bara. Plus han kan inte leva efter det där. Nej. Fortfarande lagar och regler, vet. Väldigt stor respekt för honom för hans val, men det är ändå så här, eller många kanske skulle inte hålla med honom såklart. Ja. Och familjen vet inte om det där, fan. Nej. Åh, gud. Från halsen till uppåt hit, så att... Bombade och förstörde. Jag är förvånad att den här byggnaden, eller den här betongbyggnaden, är fortfarande där alla kroppar. Även dem. Det har väl namntaggen på henne, så att, som man fick ta från henne, och nu är han död, så att. Ja. Nej, fan, helvete! Herregud, vilken jävla sorgligt avsnitt, men ändå en av de bästa. Ja, det håller med. Nej, fan, ja. Börja det bara. Börja du. Det var extremt sorgligt avsnitt. Både med bombningen av ställena, av även de nära kära som de hade som där för, och sen säga att och han militärchef tog sitt liv för att jag förstår hans tanke, men det, han hade ju inget annat val för heller, tycker jag. Han hade, men det var ju att det var hans val, ingen annans. Det var han som beordrade. Jag förstår också hur han, men det var otroligt jobbigt, men ändå ett bra avsnitt, men otroligt sorgligt avsnitt. Så, ja. Men hans beslut var till slut ändå den där sista videon från läraren som inte kunde själv mörda sin egen fru eller barn. Så att, när han insåg att det inte finns någon vaccin. Nej. Sen var... Men varför ska han ta med mina jävla hamster? Jag vet. Det är som jag har lite så här, tänker jag bara så här, fan.
Jag vet att han försöker fortfarande, han vill fortfarande hopp hitta en vaccin för att det är därför han tog med den och försöker experimentera. Ja. Men istället blir den elevbiten och sen allt det här startar. Ja. Ja, vad går det på avsnittet för oss på betyg då? Avsnitt 11. Jag tycker 5. Mhm. Så det var... Ingen negativ. Nej, det var otroligt bra men sorgligt också. Mhm. Ja. Jag håller med dig verkligen 100%. 5 av 5. För det var en fantastisk sån. Så jag vet inte hur de ska avsluta med 12:an. Nej, jag har ingen aning. För att, jag är taggad. Ja, vi är ju taggade att se det här till nästa. Men det är för fan fantastiskt. Very sad episode and very incredible episode. This is the 5 out of 5 for us. Incredible ending, beginning, middle. We get hype all the time and very sad to see characters dying and the decision that the government have to make and the soldiers and the military. Mm. Very, very sad. Mm. Ja. Något annat du vill säga? Nej, inte nu. Nej, jag tycker det var sorgligt bara att se en huvudkaraktär borta, pappan borta. Militärchefen borta. Militärchefen borta, men han... Ja, det är så här jävla jobbiga beslut. No. Om det skulle hända den situationen. Man vet aldrig, vi kanske har den situationen här på riktigt också, vet man aldrig. Nej. Så att, men ja. Very good right now with this all was dead, så att... No. We will see you in the next episode, episode 12, so...